Okej. Temat är ju det med reinkarnation, utveckling och karma. Och min tanke är att snacka om dessa tre ting. Alltså det är ju inte kung Martin som har talat om reinkarnation, utveckling och karma. Så man kan sammanligna med vad andra säger och vad det förekommer på andra ställen och vad som är den stora viktiga forskel mellan det som Martinus förklarar och det andra lägger in i begreppen. Ja, så först kan vi ju kika på den här symbolen och det är ju att Martinus betraktar oss som kosmisk bevisstlösa. Vi har ikke kosmisk bevidsthed, og vi er godt klar over, at det findes noget, som hedder instinkt, følelse, tyngde. Det er jo et Martinus-begreb, men altså man kender jo det i andre sammenhæng. Man kender godt, at vi har en kraft inden i os, og vi har følelse, vi har intelligens. Og en lille smule intuition, men det med intuition for eksempel blander man tit sammen med instinkt og med følelse, og så snakker man om de her tre energierne som om de var det samme. Men det er det jo ikke. Så det her spørgsmålstegn symboliserer jo det, at i virkeligheden så vil vi ikke hvorfor vi lever, hvorfor vi eksisterer. Hvordan kan det være, at vi har blivet født, og hvad er meningen med livet, og så videre. Så det findes jo noget sådan et klassisk filosofisk spørgsmål. Hvorfor kommer vi? Hvorhen går vi? Og hvilke er vi? Det er noget lignende. Og vi ser også det som Martinus symboliserer med de forskellige farver, det skal jo symbolisere de forskellige energierne, men vi har slet ikke forstand på hvordan de hænger sammen. Og så ser vi, at bagved det hele så findes en evig kosmisk struktur, selv om vi er ubevidst om den kosmiske struktur. Og vi ser også den orange farven som viser, at vi er inkarneret i en fysisk legeme. Og så selv om vi ikke er bevidst om det, så er vi evige væsen. Vi har en kosmisk struktur. Vi er altså kosmisk bevidstløse. Og når man nu taler om udvikling, om vi skal begynde at tale om udvikling, så logisk set, så må jo det være noget, som udvikles. Og ifølge Martinus så er det levende væsener, som udvikles, og som også tager aktiv del i denne udvikling. Jeg skal nævne, at alle tekster er på svensk, men jeg prøver at forklare på dansk. Og at det er levende væsener, som udvikles, og som kan opleve udviklingen og deres resultater. Så her ser vi jo så, det er levende væsener, sådan som Martinus har forklaret det, at vi har et evigt jeg, og vi har en evig oplevelse og skabe evne, og så har vi de forskellige grundenergier, som bilder hele den skabte verden. Og vi ser også den kosmiske struktur, men korset er også symbol på det fullkomne, altså det evige og det fullkomne. Så der findes jo udviklingstanken, men den findes jo mest i naturvidenskab. Jeg tror ikke, det findes nogen religion, som har en forklaring på en kontinuerlig udvikling. Det findes kun, det kom jo med Darwin, det her, at der findes en udvikling i naturen. Og det vækte jo stor opstandelse der, at det ville man først ikke acceptere, for alt var jo engang skabt og god.
Men vad förstår man så med ordvikling? Ja, Martinus, han för dessa tre begreppen samman. Och det var en av de ting som imponerade mig på mig till begynne med, så, som gjorde att jag begynte att läsa och fascinerade som Martinus. Det var att han binder samman ordvikling, reinkarnation och det man kallar karma. I verkligheten så hörte Martinus att det här begreppet karma, det existerar alltså innanför Östens religioner och teosofi. Egentligen så tror jag att han begynte att broa årets skämnedannelse. Så karma, det var för det att andra människor som han snackade med, som var gott känt i det här andliga rättningar, de brotte ordet karma. Ja, det kan man så gott bo, tänkte Martinus. Men det kan ju också föra tankarna lite fokert. Ja, den ordvikling som Martinus fortäller, det är att vi ordvikles från ett tillvärldsplan till nästa tillvärldsplan, trin på trin. Vi har ju för exempel innanför antroposofin, så vitt jag har förstått det riktigt, är ju tanken att ett människa är alltid ett människa. Vi har aldrig någonsin varit dyr, tänker det. Och plantorna existerar i sitt rige och dyren i sitt rige och människorna, de har aldrig någonsin varit dyr. Men Martinus förklarar ju hvordan utvecklingen har funnits sted från mineral till plantor till dyr och till där vi är nu på väg till nästa tillväxtspel. Så är det intressant att se våran Martinus utvecklingstanke förhåller sig till naturvetenskapens utvecklings. Man kallar ju det den biologiska evolution. Och jag kommer närmare in på det senare, för det är inte riktigt detsamma. Så man kan spöra sig, är det den fysiska leme som förhandlas genom utvecklingen? Alltså man talar ju om våran livet har uppstått på jorden med någon form av mikroskopisk cellväsen och efterhand. Det har varit i havet som livet uppstod och så senare så har det kommit upp på land. Så har det utvecklat sig i många, många forskelliga banor. Det har förekommit dinosaurer på jorden för exempel. Och det finns inte mer och så har det pattedyr tagit över. Och så har det finns också fåglar och insekter och så vidare. Men de talar alltså om det fysiska leme och om de forskjellige rasser, hvordan det har utvecklats. Martinus talar om att det är vi selv som går igenom alla trin i utvecklingen. Där finns ju en oändlig variation, men principerna, det är detsamma. Så det är en mental utveckling. Och utvecklingen är också interplanetarisk. Det är inte kun på jorden som det existerar levande väsen. Det existerar levande väsen överallt i universet. Ja. Och utvecklingen, det kan gott vara att man har utvecklats på en klode och sedan fortsätter sin utveckling på en annan klode. Mm. Så det är, man ska alltså inte tänka så alltså man tänker att det är kun jorden, alltså vår planet som det där är som. Ja, här ser vi så Martinus symbol, vägen mot lyset. Om man ser på den understa räcke här, så symboliserar ju det de forskjellige trin i utvecklingen från mineralriet, genom planteriet och dyreriet. Och i mitten av dyreriet så begynner det som Martinus kallar det jordmänskliga
ordvecklingsstadie som i verkligheten är den andra halvdel av dyreriet. Vi är ständigt dyr biologiskt sett. Men så har vi en mentalitet som är forskellig och som är mycket mer ordvecklad än dyr. För vi är på väg till den nästa ordvecklingsepoken, det riktiga mänskeriet som inte finns ännu på jorden. Men det finns på många andra städer i universum. Och så visar ju Martinus att det är detsamma jag. Vi har allesammen varit med i alla de här trin. Vi kommer alltså. Det begynte med mineralrier som var en förberedelse för uppbyggningen av det fysiska lemmet. Genom planterier. Vår planterna begynner att äna något av den yttre världen. Och så kommer vi in i dyreriet och så befinner vi oss här i slutningen av dyreriet på väg att bli riktiga människor. Men ber vi det hela så är det detsamma jag och detsamma upplevelse och skäveämne. Så det är individerna som utvecklas. Ja, men så kan man då tänka, jag ska inte gå in på detalj på alla forskjelliga ting på symbolen. Så jag håller mig kun till det här tre räcker. Men så kommer man säga, ja men är inte detta identiskt med den biologiska evolution? Den understå räcker. Nej, det är det inte. För det, jag först ska säga att det är en oändlig variation. Så det är ju inte det att vi har varit alla de dyr som finns. Det varierar sig i det oändliga. Men principen, alltså det är ju den mentaliteten som utvecklas i följd av Martinus. En var individ utvecklar sin mentalitet och sin tankeämne. Men naturvetenskapen tänker ju så att det är lemmarna, det är kropparna som utvecklas. Och så menar de att det är inte någon individ som utvecklas. Det sker alltså en utveckling som inte något individ får uppleva. Det är alltså en utveckling för att de menar att rasen, den dyriska rasen i sig själv, önskar att utveckla sig och klara sig bättre i kampen för tillvärelsen. De tänker inte att efter kampen för tillvärelsen så kommer vi in i en ny epok. Och vi ska lära att samarbeta, vi ska lära humanitet och kärlighet. Men de tänker kun på kampen på tillvärelsen. Och den som klarar sig bäst i kampen på tillvärelsen, den kan utvecklas vidare. Så allt det sker för det att man ska överleva. Och så utvecklas alltså livet. Men det är ingen som önskar detta. Det utvecklas kun det rasen. Eller så säger de att det är kromosomerna och generna som vill det. Men hur kan kromosomerna och generna vilja en utveckling som ingen någon har glädje i? Jo, individen själv som önskar förbättrade organismer och lemmar som passar till den mentalitet man utvecklar. Så mentaliteten kommer först och lemmar efter. I följe naturvetenskapen är det tvärt emot. Det är alltså lemmen som kommer först och därför utvecklas mentaliteten. Och den har inte någon mål för det kan utvecklas, alltså det är inte någon kvalitativ utveckling. Det kan utvecklas framåt och baby och mänskligheten kan försvinna. Det är Limaia, det är naturen som bestämmer allt. Mm. Så det är viktigt att se denna forskare. Och så har du det där med interplanetarisk utveckling. Det betyder ju att vi har måske inte alltid varit på den planeten. Vi har kommit in till denna planeten i en epok. Och det betyder att det organismer, lemmar, det har utvecklats till en nivå som gjorde att vi kunde komma från en annan klode. Och det passade alltså inkarnationsbetingelserna så vi kunde fortsätta utvecklingen på jorden. Det betyder att den individuella utvecklingen den kan ske hårdare eller långsammare än den biologiska evolutionen. Så det är inte samma tid och det är inte samma väsen.
Lemene er jo redskaber for individer, for levende væsen. Så det er en vigtig forskel. Så vad innebär ordvikling? Ja, det är ju att det har jag allerede fortalt. Från mineral- och planteriet genom dyreriet och fram till det var vi står nu. Och Martinus beskriver det som en invigelseprocess från primitivitet, mod, intellektualitet och kärlighet. Och ordviklingen, den har inte stansat, den fortsätter. Det är inte sådan att ordviklingen är i naturen och nu sker det inte något mer. Den fortsätter, men det drejer sig inte så mycket längre om kampen för tillvärlden. Där finns en överjordisk plan för mänsklighetens utveckling. Och planen är ju det att vi ska få kosmisk bevissthet och vi ska upprätta ett internationellt världensrike baserat på den nya kärlighetskulturen. Ja, en intressant ting är ju att vi har behållit vår lemestyp genom, alltså för halvdelen av dyreriet. Det är liksom, I känner den gamla Volkswagen-modell, de här bilar. Och I vet gott att år efter år så var det den samma typen. Men nu finns den ju inte mer annat än som om man har speciella önskar. Så, men på samma måde kan man säga att när vi begynner att bli upprejst och få lära det här ebetillståndet så behåller vi den samma kroppstyp. Det betyder att vi kan inte längre avgöra var vi står här i utvecklingen. Vi har inte någon häle. Vi har inte någon, det är som så att vi har päls, för det så ska man säga, ja, där har vi primitiv människa. Så det är inte så nämnt att avgöra var man står henne i utvecklingen. Och det är ju gott på en måde, för ellers så kan det missbrukas. Så vi har alltså en biologisk evolution, det där är så om legemen. Vi har en historisk kulturell utveckling. Och det är ju det som man studerar i historien och kulturhistorien. Och så har vi ett värt människas egna utveckling innanför en inkarnation. Så vi utvecklas ju ett litet stycke i denna inkarnation. Och så utvecklas vi vidare i den nästa. Man kan ju utvecklas hela vägen fram till kosmiskt bevis på en inkarnation. Det tar många, många inkarnationer. Så det här har vi tre forskjellige aspekter av udvikling. Men nu ser vi at det ikke er så linjerett alligevel med udviklingen. For det er ikke kun humaniteten som udvikles, det kan vi se. Det finnes noget som Martinus kalder djævlebevidsthed. Udviklingen leder oss ind i mørke og lys samtidig. Så vi kan se att det onde, så kallade onde, det växer samtidigt som lyset växer. Det är inte så att först växer det onde och så där efter kommer lyset. Nej, det sker parallellt. Och det är också så att människan befinner sig inte på den samma utvecklingsnivå samtidigt. Alla utvecklas genom alla trinnerna, men blir efter hinanden. Så vi har några människor som är mer primitive, det är de människor som är fyllda med här och som kan nämna att dräpa andra och så har vi de människor som inte kan nämna till en gång dräpa dyr och som är kärliga och så vi ser om vi kikar på ord över jorden och över världen så ser vi att människan befinner sig på många olika nivåer. Men det är ju det att vi ska beskäftiga oss med och tänka, var står jag henne och är jag mer utvecklad än den? Så det kan mycket vidare. Men man kan se att, ja, jag kan nog nämna ett exempel. Att det här
talibanerna i Afghanistan, för exempel. Det är ju inte något tecken på någon högre mänsklig utveckling med den tanken, med den formen för politik som blir för. Där kan man se att det är stor forskel mellan de civiliserade länder och några andra länder som är efter i utveckling. Och så sedan kan man ju generalisera på det enkelte människan, för det är ju vitt forskelligt för ett individ till en annan. Men vi ska alltså huska att till begynne med så ska mörket kulminera. Och det gör det i form av det som ett djävle bevisstigt. Dyrarna, de kan inte finna på att vara så onda som människor. Alltså när de fabricerar alla dessa våben och allt det som ödelägger och som dräper människor och dyr och som ödelägger infrastruktur, så är ju det rent djävulbevisstigt. Alltså man bror sin intelligens i mörkets tjänst, i egoismen och hädets tjänst. Det kan dyren inte. Alltså de dräper kung för det att de behöver att överleva. De dräper inte för det, ja, man kan ju säga att det finns några ulve som gott kan finna på att dräpa med många lamm och sådant. Men i allmänhet i dyreriet så dräper man för det man ska ha något att spisa. Men människorna, de kan få sin intelligens. Så det är alltså hos oss människor som den dräpande principen kulminerar. Men samtidigt ser vi ju ett Kim, en begynnande stråle och nästekärlighet som vuxer fram i världen parallellt. Det ska ju finnas bägge aspekter. Så vi är en form av sfinxväsen och vi upplever den här domedagen. Kan man säga, det är en tidsepok där mörker ska kulminera för att människorna ska bli motiverade att utveckla sig fram till ljuset genom lidelseerfaringar. Ja, jag har allredan fortalt att det är så forskelligt, alldeles forskell mellan människor på jorden. Så det är något som är längre bär vid utvecklingen, något som är längre fram. Men alla människor har det samma värdi. Det har alltså, utvecklingsnivån har inte med värdi att göra. Men det är ju en kontroversiell tanke, för man tänker att vis människorna då är forskelliga och utvecklade, så kan ju det inte vara lika har samma värdi. Men det kan det, för det att man kan ju inte se om ett barn som är 5 år att det har mindre värde än en vuxen människa. Det är konforskelliga, eller man säger att en gammal människa har mer eller mindre värde än unga människor. Det är konforskelliga aldrig. Ja, så kom vi in på det här med karma. Och det har ju vi hört om i andra östliga religioner, och man jag har också hört det inom den kyrkliga kristendomen, alltså inte begreppet karma, men samma tanke att man ska straffas. Alltså, hvis man gör något ont så får man en straff. Enten blir man dömd till helvete eller... Och vi ser också i den östliga religionen så tänker man att gode, om man gör någonting gott som man upplever är gott, så får man god karma, så kommer det tillbaka. Och jag har sett i östliga länder att det är offer. Jag offer till goderna. För exempel, jag har sett hvordan de kom till en buddha-staty och så kunde man köpa sån här majtynt blädgull och så kunde man putta det på buddha-statyn. Mm. Och så var det liksom ett offer. Så tänkte man att ja, man hade också konstiga pengar, alltså inte riktiga pengar, konstiga pengar. Och man kunde bränna de pengar, så tänkte man, så får man riktigt pengar istället på. Så det är det här, alltså en form för gengändelse, men det är offertanken att hvis jag ger någonting till godomen så får jag något annat istället på. Och det finns ju också många som säger att något av det vi gör ger karma, men allt som vi upplever är icke karma. Den tanken finns också. Och det passar också att Martinus har några otälelser på han säger att för exempel att Jesus blev korsfästet, det var inte hans karma. Men på den andra sidan
så kan vi ikke oppleve noe som helst som vi ikke har skapt. Altså det er derfor det heter skabe og opplevelsesevnen. Det er det, altså alt, om jeg så beveger et finger, så har det en virkning i hele universet. Man kan ikke gjøre noe som helst, man kan ikke tenke noe som helst som ikke kommer tilbake. Så vi skaber jo hele tiden vår livsopplevelse i fremtiden. Det er vi selv som sitter ved rådet og styrer. Det er ikke goddommen, men jeg forsynet kan administrere vår skæbne. Men Martinus har jo rett når han sier at det var ikke Jesus karma at bli korsfestet. Ja, han hadde ikke bro for den. Han behøvde ikke noe å lære her på jorden. Det var ikke for at han skulle lære noe eller få lidelseerfaringer som sådan, som han ble korsfestet. Så det var ikke hans karma. Men selvfølgelig kan man ikke oppleve noe som man ikke noen gang har sendt ut. Og det viser Martinus på denne symbolen at alt det vi opplever som evige væsener, det går i kretsløp, og det kommer tilbage, lige den samme kombination av energier. Og nogle energier, det har en lang bane, og nogle har en kortere bane. Så det afhænger af, hvad vi har brug for. Så noget af det, som vi har skabt, det kommer meget hurtigt tilbage, og nogen til for længere tid. Så livet er ikke noget, så man køber en lot, og så håber man, at man får en gevinst. Alt er logisk, og Martinus taler jo om dette i kosmisk kemi. Så han bruger begrebet kosmisk kemi, at alt, hvad vi gør, det er som stoffer, som har en bestemt virkemål. Og man kan også bruge skæbnedannelse. Men så har han altså adopteret det her ord karma også. Det er fra Østen. Men det er ikke helt det samme som de tænker med karma. Og det er vigtigt også at forstå, at alt det mørke og ubehagelige, det kommer ikke fra den ydre verden. Det er det vi selv har skabt. Men det kan jo ta lang tid. Noget av det vi tænker og skaber her og nu kommer måske ikke tilbage for en mange inkarnationer senere. Og der er forsynet med at administrere. De ved lige præcis, når noget skal udsættes. Ja, det skal ikke komme nu, for det har de ikke brug for nu. Det kommer senere. Og noget, ja, det kan komme igennem, for det har brug for at lære det, for at komme videre i udviklingen. Men det er ikke forsynet, som skaber våre skæbne. Det skaber vi selv. I minste detalj. Og derfor er det ikke nogen anden, som kan forandre min livssituation og min skæbne, end mig selv. Om jeg forandrer mig selv og min tankemåde, så forandrer jeg hele min livsoplevelse og min omverden. Jeg møder andre mennesker, jeg møder andre omgivelser. Og her ser vi så, hvordan Martinus ser på inkarnation. Altså, vi har jo inkarnation fra Østen, men der tænker man jo sig, at man godt kan bli et dyr i det næste liv, om man ikke passer på. Altså, om man er oartig, eller så kan man fødes næste gang som måske et svin eller som en ko eller så der har det ikke noget med udvikling. Men Martinus siger jo, at man kan ikke springe frem og tilbage i udviklingen. Man udvikles trin for trin, og det ene trin bygger logisk op af det foregående trin og næste trin. Så det er en kontinuitet. Og det har det ikke i Østen. Og der findes jo også tanken at man måske buddhister, når de taler om nirvana og så videre, men så siger det at man kan altså
Det kan ta tid att komma till nirvana och någon gång så går man tillbaka för att begynna fortfarande igen och så avhängigt av ens tanke och handling. Så vi har inte ordviklingstanken integrerad i reinkarnation. Men här ser vi alltså Martinus symboliserar i mitten här det levande väsenet. Det befinner sig i ett nu-ögonblick. Alltså alla kan se att vi är här nu. Men det här nu, det bevisar hela tiden. Så vi kan inte få fatt på det. Så är det nästa nu, så är det allerede dåtid. Och så är det framtid. Men så har vi den gula farben som symboliserar dåtid. Och så har vi den gröna farben som är framtid. Det är skräckt att visa det här för Martinus Genbro farverna. Det har inte något som helst att göra med det riktiga människoriet eller visdomsriet i den form. Och det har heller inte något att göra med att det är feminina väsen i dåtid och maskulina väsen i framtid. Så det visar att man ska inte blanda samman Martinus Broer det här farver på minst tre forskjellige mål. Det är inte grundenergin, men det är symbol på dödtid och framtid. Och så ser vi att det levande väsen upplever livet för att det är en massa skäbneboer som är sent ut, som kommer tillbaka. Några kommer tillbaka i det samma liv och några har behov för flera liv och kommer tillbaka. Och några kan vara i 4, 5, 6 liv innan det kommer tillbaka. Och då kan man spöra sig, var någon kommer det så till dig? Ja, det avhänger av vad vi har behov för i vår individuella utveckling. Så det finns en pedagogik i livet. Det är inte så att det är kaotiskt. Det är lemaje, var någon man upplever det och var någon. Allt upplever vi lier precis i det ögonblick vad vi har behov för det. Och när man får någon obehaglig karma eller lidelse tillbaka så är det för det att nu är det tid att lyftas upp till det nästa trin. Och hvis det blir utsatt så är det för synen menar att det har inte behov för den att lära det lier nu, det kommer senare. Och det är ju liksom, jag är ju musiker och jag skulle inte sätta om jag har en student som ska lära att spela klaver eller någonting så begynner jag ju inte med en Beethoven-sonett till nybegynnare. Alltså allt ska ju ha en pedagogik och man lär efterhand. Så det är intressant det här att för exempel naturmänniskorna de har ju behov för att jäga och fiske för att få med. Och det är ju inte sådant att, ja så tänker för synet, ja de dräper dyren och det är så, de ska nog ha sin karma där, så blir det omedelbart dräpt för det har gett eller fisket. Nej, de får lov till att leva ut lige precis det tankemålen, den mentaliteten som de har. För ellers vill ju man springa något över i utvecklingen. Livet är inte kun utveckling och uppdragelse och så underhållning till Martinus. Vi ska nyla livet. Alltså livet är kärligt. Det är inte kun lidelse. Så vi ska passa nöje på det. Det är inte där som det finns inom puritansk krets att man ska leva asketiskt och man ska måske straffa sig själv och allt möjligt. Vi har lov till att nyla livet. Ja, men så är det att när vi förändrar mentaliteten så har vi en massa ting som vi har tänkt och skapat tidigare. Som vi måske har vuxit fram. Vi har förlatt det bredvid oss. Och då finns ju ingen mening att man ska uppleva det som man har vuxit fram. Alltså man får inte medicin från det som man är helt beredd för. Det tjänar inte någon förmån.
Och här har vi alltså, Martinus kallar symbolen syndernas påläggelse. Det, i verkligheten existerar ju det ingen som helst som med synd. Alltså synd, det är ju ett primitivt begrepp. Man tror att människorna liksom kan förfalla. Men alla handlar ju ord från sin mentalitet. Ingen kan vara, har ju utvecklat när man är i värt ögonblick med hänsyn till vem man vill bli i framtiden. Så syndernas förledelse betyder kun det att vi kan alltså påsynet kan stansa de skämmebor som vi själva har sänt ut, som vi inte längre har bo på. Och här har vi så att igen, det är den violetta farven som symboliserar det levande väsendet i notid. Och så har vi dertid, och så har vi framtid, och så ser vi att utvecklingen går trappvis, trin på trin. Och så är det någon som sänder ut en skäbnebo som kommer tillbaka i det samma liv. Och så ramlas man av någonting principiellt detsamma. Och så ser vi att här kommer en skäbnebo som sträcker sig över till det kommande liv. Nu är det här för kortet, så det är inte nästa liv. Och, alltså det är fler liv. Det är inte kon 1, 2, 3. Alltså det är massvis av liv, men det kan ju man inte tegna på en symbol. Så man ska inte förstå det sådana. Men i kommande liv så kommer den här skäbneboen tillbaka. Men undervejs så har det levande väsendet utvecklat en humanitet och kärlighetsämne på andra mål. Genom andra lidelseerfaringar och genom andra skäbneboer. Så här kliver vi kun på en speciell skäbnebo som kommer tillbaka. Så ser vi att den här humaniteten som Martinus har tegnat som en inre ill. Vi ser flammorna. Och det är ju den högsta ill. Det är alltså den sympatiska ämne som Martinus kallar det. Eller den högsta ill. Det är det som bestämmer var vi står här i utvecklingen. Vad med humanitet vi har. Och vad med polotvillighet vi är i verkligheten. Så här har vi det illflamma som förhindrar att skämmen kommer helt tillbaka. Den rammer oss, men något är det blir förhindret. Och längre fram i utvecklingen så blir det än mer förhindret. Och så till sist så blir det helt eliminerat. Så finns inte den. Så vi har alltså ett överskott av skäbneboer som aldrig någonsin kommer tillbaka i denna utvecklingsspiral. För vi har inte behov för det längre. Ellers vill ju det vara som man tar ju det kända exemplet alltid. Hitler ville bli dräpt lite så många gånger som han har mördat. Eller som han är ansvarig för människor som han har mördat. Men sådan är det inte. Själv Hitler vill bli ett kristusväsen. Och det finns inte någon kristusväsen som inte har varit linade Hitler. Martinus också. Jesus också. Alla har gått igenom detsamma för att bli detsamma. Så vi ser här. Lär oss säga att man här dräper ett annat människa. Så i nästa liv så har man utvecklat en viss humanitet. Så man blir inte dräpt, men man blir måske beskärd. Man blir rammes måske av en våldsom överfall och kommer på sjukhus eller det sker nog. Men här, visst det var en längre tid, så rammes man inte av någon våldelig i det hela taget. Det blir mentalt våld istället för. Man blir måske baktalet och chikanerat. Och det är alltså förtynnet drapskarma. Och när vi kommer här så har vi inte längre behov för det, för vi kan inte nämnas och göra det ordet. Så blir det helt upplöst. Men så kommer det tillbaka i en automatisk form i begynnelsen av den nästa utvecklingsspiral för att sätta utvecklingen igång i mineralriet och i planteriet.
För plantorna, de kan ju inte finna på att göra något ont. De har inte den kapaciteten. Men de ska alligevel utvecklas för att komma in på det fysiska plan. Och därför ser vi också att träna, det fälles och man plockar blomst och det ödeläggs. Mm. Det är ju nödvändigt att det kommer igång det hela. Så då har man då för den överskottskarmen. Ja, vi har ju behov för kunskap. Och det är inte nog, menar Martinus, att vi längs födelsemässigt efter kärlighet. Vi må ju också vilja, vad är kärlighet? Och om vi inte har kunskap så kommer vi oomgåeligt att göra feiltagelser. Så någon tror att vi kan gott utvecklas kun födelsemässigt, vi har inte behov för det teoretiska analysen. Så. Men så finns det alla fallgrober där som man kan falla ner i. Det är massor ting som vi inte känner. Det är liksom att man skulle gå ut i trafiken och så säger man, jag har inte behov för att lära det här tegn, det här skilter och sådär. Vad betyder det? Det är lige mig, jag kan köra bilen. Men så vill vi att man kör mot rött lys, man gör all mål, man kör mot ensrättade grejer och så vidare. Så det finns många ting. Det är inte kun att man blir mer födelsemässigt utvecklad. Man ska också lära. Varför ska man inte lära livets lagar och känna? När man lär i skolan biologi, man lär matematik, man lär historia och geografi. Så säger man, ja, det är inte bra för att veta vad Danmark är på kortet. Eller vad USA är, vi är lige mig. Så vi är här nu. Eller vi är inte bra för att benytta en navigator eller GPS. Så, jag kör så må vi se. Alla bara går till Rom. Nej, alltså vi har verkligen behov för att vila hur livet är strukturerat och organiserat. Och detta behov, det växer med humanitet. Men det finns många rättningar som menar att det inte är nödvändigt med all den teorin. Begreppet kärlighet, som om man har studerat Martinus, vill man att det är någonting mycket större än förälskelse mellan man och kvinna. Vi ska lära älska alla och det är inte paringssympati, men det är en sympati som är oavhängigt av kön och till alla levande väsen, till naturen, till godomen. Så där finns människor är mycket förvirrade i ögonblicket. Världens frälse, om man nu ska tala om frälse, vi hörde ju Jens igår att det är inte någonting, man kan inte frälsas. Man kan inte frälsas från synd. Det finns inte någon synd som man kan inte frälsas från något som inte existerar. Men man kan säga att man kan bli räddet eller frälst på den måten att man får en dybare kunskap om livet och livets lov och den kosmiska kemin. Och det är alltså nödvändigt för att världen ska förändra sig och för att man själv ska kunna förändras. Därför blir ju kärligheten ett omsvidenskapligt forskningsobjekt. Någon kan synas att det är märkligt att det är nödvändigt att videnskapligt studera någon sådan som kärlighet. Det är ju kun att man följer varme och kärlighet, så är det nog. Nej, men vi ser ju också att det är mycket kluder i världen. Det är skilsmässor och det är mycket fungering på det sexuella området. Så det visar ju att kärlighet är i verkligheten något helt annat än kun att man blir förälskad. När jag var lille, allerede när jag var lille, tänkte jag det att det Jesus talar om i Bibeln, den kärlighet, det är ju inte detsamma som att man ska giftas och få barn. Alltså det är två forskjelliga ting. Alltså inte något ont sagt, det ska ju födas människor, vi ska utvecklas, vi ska reinkarnera, så det är gott nog att,
att det kommer barn till världen. Men det Jesus snackar om, det har ju inte med äktenskap att göra. Det visste jag aldrig redan då, men jag hade inte någon som jag kunde snacka med den gången. Ja, det kosmiska bevisstet, det är ju en förutsättning för Martinus alla analyser. Kan man tänka sig att det existerar kosmiskt bevisstet? Kan man tänka sig att det existerar ett högre bevissthetstillstånd än det som vi har i ögonblicket? Kan fiskarna föreställa sig, om det nog kan reflektera, att vi har en bevissthetstillstånd som de inte har? Kan de föreställa sig något högre än det de själv har? Eller andra dyr? Nej, det är alltså, det är ju en hypotes som man kan tro på, eller som man kan synas det verkar logiskt sett att existera. Att vi har inte kommit till ändpunkten ännu. Det finns mer. Ett bevissthetstillstånd ligger så högt över mänsklighetens nuvarande ämne till att förstå. Och så kommer den nästa tanke, det är att alla orden ontelse vill komma att uppnå kosmisk bevissthet. Alla. Det finns inte någon som blir förtappt eller någon som kommer som i den kyrkliga kristendomen. Alla kommer att uppnå kosmisk bevissthet. Och så kommer nästa tanke. Är det möjligt att vi här på jorden har haft gäster från högre världarna som har haft kosmisk bevissthet, som har inkarnerat här för att de har en speciell mission? Ja, det gick ju rätt många. Det var någon som spurte Martinus någon gång: känner du inte någon annan som har kosmisk bevissthet? Nej, jag ville bli mig glad om det fanns någon som jag kunde snacka med, men det finns ju inte. Men ifölje Martinus så hade i vart fall Kristus kosmiskt bevissthet. Så han var ju inte hemmahörande här på jorden. Han inkarnerade för en annan värld här på jorden för det att han skulle påbegynna den mission som vi nu ser är vidareförd. Och Martinus hade kosmiskt bevissthet. Igår så snackade vi om fanns det då inte andra som hade kosmisk bevissthet? Ja, om det är någon som har kosmisk bevissthet så är det för att man har en högre, alltså en världens genlösning. Men spörsmålet är om det har funnits andra. Alltså för exempel Buddha hade helt visst fått någon kosmisk glimt eller något, men om han hade permanent kosmisk bevissthet, det kan vi inte vila. För det var så långt tillbaka i tiden och det har måske förvanskat i utvecklingen. Det är måske inte det som man i det kallar buddhismen som var lige precis. Det vet vi inte nå om. Och när det gäller Mohammed så hade han i hvert fall inte kosmiskt bevissthet. En man och en kvinna kan inte få kosmiskt bevissthet. Man kan inte få kosmiskt bevissthet som man eller kvinna. Så om man ska först ha blivit förvandlat till ett dubbelpolisväsen. Det är alltså en förutsättning. Visst det har förekommit i tidigare förhistoriska kulturer människor med kosmisk bevissthet. Det kan så vara. Men det kan vi inte vinna något om. För Martinus beskrev sig egen med förhistoriska. Vi har ju det här med Atlantis och allt möjligt om det nu. Men det var ju en form för gästekultur på jorden. Det finns inte här på jorden i ögonblicket. Den nuvarande kultur, det är mänskligheten som i fällskap ska utveckla sig fram till kosmiskt bevissthet. Och därför är all kulturdannelse, har det förmålet att alla människor ska hjälpas fram till kosmiskt bevissthet. Ellers är det inte någon nytta med att någon påstår, ja det var på Martinus tid som kom någon, så nu är jag liksom då Martinus, jag har kosmisk bevissthet.
Ja, godt nok så Martinus, jeg så det ikke bo for, på mine bøger. Og det var også noen som var så, men nå er jeg 30 år gammel, og jeg har stedvæk ikke fått noen korsbevis. Så det kan misforstås på mange måter. De analyser som Martinus forteller, de skal jo bekræfte vår dybelse følelse og tilfredsstille vores ønske og krav på logik. Og det er det som avgjør om vi er mottagelige eller ikke. Alle mennesker er ikke mottagelige, for de har ikke de mentale forutsetninger. Men alle vil bli mottagelige. Nå er det noe som noen kan, måske kan stusse litt over og bli overrasket over. Det er at alle orden omtager sig kommer til at studere kosmiske analyser. Og orden kosmiske analyser kan man i sidste ende ikke opnå kosmisk bevidsthed. Altså det er nødvendigt at lære livets lov og kunne. Man kan ikke springe det over, man kan ikke få det på andre måder. Der findes ikke noen høj og videnskab på jorden, og det vil ikke komme noen høj og videnskab. Ja, det vil komme detaljer. Altså videnskapen vil komme inn på det åndelige området og ordvidde alt det som Martinus har i detaljer. Men det kommer ikke noen annen verdensbilde. Det er denne verdensbilde som er tilstrekkende nok for at vi kan utvikles hele veien frem til det målet at bli fullkomne mennesker. Og det gjør vi gjennom talentskrevelse. Det finnes jo talenter som man kan utvikle innan några få år. Altså man kan for eksempel lære å køre bil. Det tar ikke så lang tid, det kan de fleste. Det kan også mennesker som lever i neste naturmenneske civilisationen kan lære å køre en bil. Men så finnes det andre talenter som krever mange inkarnationer. Altså det finnes talenter innenfor videnskap og kunst, hvor man har brug for flere inkarnationer. Når man først tænker man at man ønsker at lære noget nyt, og så begynder det altså at bli en mental aktivitet. Og til sist så udvikler man noget, som Martinus kalder talentkerne. Og den talentkerne, den overtager styringen af det, som man er videre lærer. Og den findes i overbevidstheten, eller det i X2, det vil sige i skrevet oplevelsesevnen. Der findes massvis af talentkerne, alt det, som vi har lært gennem alle tider. Det finns uppbevarat i form av talentkärna som i verkligheten, men det är lite filosofiskt eller esoteriskt, men det att det i verkligheten levande väsen i mikrokosmos. Eller på det andliga planet. Men alla talenter går genom tre stadier, alltså det begynner med något som Martinus kallar ä-stadiet. Det betyder att man är intresserad och lär något nytt och man prövar lite till att begynna med. Och så nästa stadium är B-stadiet. Det betyder att man tränar och övar sig. Och så till sist blir man bedre och bedre. Men det är inte fullkomligt ännu. Och så kommer C-stadiet. Får man behärska det ena eller det andra som man har lärt. Och så till sist blir man genialisk. Innanför det fält som man har lärt. Man är måske inte genialisk på det hela taget i andra fält. Men lige precis i det fält som man har tränat, där blir man genialisk. Man kan gott se att man har kosmisk bevissthet inom för det fält, för man kan inte komma längre. Men att man är kosmisk bevisst, för exempel i videnskap eller i konst, betyder inte att man är kosmisk bevisst på alla fält. Så man ser i nästa inkarnation så ska man lära det man inte har lärt. Alltså det som, så ska man inte fortsätta. Om man en gång har blivit geni på ett område så är det andra ting man ska lära. Om man tar till för exempel den genialiska komponisten Beethoven så vet vi gott att han kämpade med många sidor hos sig själv. Han hade alltså ett humör och ett temperament som han var olycklig på många områden, men han var geniell inom det musikaliska fält. Så kan man tänka i det nästa liv så
så förhindrar psalmboken att beskäftiga sig med musik. Mm. Så är det andra ting som han ska utvecklas. Och försynas sig till att han kan på. Men det med talentkön är intressant, för den övertar den funktionen så den blir automatiserad. Och vi kan se det med den här bilkursen, för det är ett enkelt exempel. Alltså, man kan ju köra bil och tänka på andra ting. Man kan köra bil och lytta till Martinus föredrag. Och man kan lytta till musik. Och man kan snacka med ett människa vid sidan av. Det är för det att man tänker inte mer. Vad händer i gas och vad händer i brems? Och hurdan ska jag växla i gear? Om man nu har en gammeldags bil med gear. Nej, det är sådant det verkar. Det man har lärt, det kommer automatiskt med tiden. Och så behöver man inte gå genom alla de trin för det att det har blivit automatiskt. Det hela. Och sådant är ju det också med kärlighet. Vi ser ju också alla leendes funktioner som vi har. Hjärtat som banker och mäven som fördöjer mäden. Alltså om vi har någorlunda god helbred, men det är inte säkert, alltså det kan ju ske en massa ting att man, med sjukdomar och så vidare. Men normalt sett så är ju det talenter som vi har övat genom många, många inkarnationer. Och som helt passar sig själv. Så det finns ju sådana talenter som sträcker sig över många, många, många liv, lång tid. Men så har vi kärlighet. Det kräver också övelse. Men man ska ju passa på, det är ju det att nu ska jag gå över mig och vara kärlig. Inte på den måten, men man kan begynna och tänka sig om. Och man ska måske tälla till 10 eller jag vet inte. Eller man kan sova gott om natten och så tänka, vilken beslutning ska jag ta imorgon? Man ska måske vänta lite eller... Så man kan vi kan arbeta med oss själv, men vi kan inte lyfta oss själv i håret. Det kan vi inte. Men, så jag menar att det viktiga är först förstå, var står jag henne lige nu? Vad är nästa trin? Man kan inte få lyfta sig. Det är liksom en gartner i ett drivhus. Han kan ge vann till plantorna. Och se till att det är tillräckligt med sollys och gödemedel och att det är goda betingelser. Men han kan inte begynna att träcka i blomsterna eller plantorna för det ska också hårdgöra. Allting har sin rytm hos. Så vi kan inte omedelbart få kosmisk bevissthet och det är gott att vila, att vi har evigheten på oss. Själv menar jag att man ska inte ha travlt och tänka att jag ska få kosmiskt bevissthet. Men man kan gott pröva och bli lite kärligare, lite mer tillgivande och så vidare. Men om man gör det för mig så blir man måske någon sorts robot som man tror att man blir mer kärlig genom att man finner på att göra en massa ting. Eller om man är för slö. Så får man det också måske dåligt, för man följer att man ger klipp. Alltså alla de dåliga sidor kommer orden att man prövar och behärskar tingen. Men ja, till sist har vi det här med godsbegreppet. Att hela vår yttre värld, vår omvärld, är ju kosmiskt sett ett och detsamma levande väsen. Allt det vi upplever är Guds manifestationer. Så det är ett och samma universella väsen. Hela livet är alltså en växelverkning permanent med en själv och godomen. Så när jag täller till er, så i verkligheten så är ni Guds synliggörelse på mig. Sådan ser god ord. Och så om jag nu är på en annan plats, i en annan omgivelse, så är det också god. Sådan ser också god ord. Så god kan
visar sig i alla möjliga skickelser, i alla möjliga situationer. Så alla har vi en dubbelt identitet. Vi är på en gång det namn som vi har, och så är vi manifestationer av godomen. Mm. Så jag är inte kun mig själv. Jag är också en manifestation av godomen. Inte fullkommen, men alligevel. Och alla är det. Dyrorna är det. Själv de primitiva mänskliga manifestationer av godomen. Så god befinner sig mycket tättare på oss än vad vi har föreställt oss. God visar sig i form av vår dagliga livsupplevelse. Och det är inte kun här, det är också i makrokosmos och mikrokosmos inne i livet. Mm. Alltså för exempel, om man är helt rask, så kan man också tänka att vår mikroväsen är också god, och man kan sända kärliga tankar och så vidare. Så vi står i förbindelse med god på alla möjliga måder, genom åndliga åndsväsen, alltså genom skyddsänglar, diskarnerade personer som befinner sig på det åndliga plan mellan två fysiska inkarnationer, och som är kosmiskt bevisste väsen, försynet, och genom bön eller den telepatiska kontakt med god. Det är mycket viktigt, och det är fundamentalt inom Martinus. Han spurte många gånger människor som kom till ham för de ville ha hjälp och råd. Så sa han, ber det inte till god? Mm. Nej, jag kan inte be så hän i värdet. Ja, men du ska komma på över, så ska du se vad det sker. Och det sker också. Mm. Så är det en personlig empiri. Alltså man ser resultat. Det resultatet kan vi se allerede i detta liv. Man ska inte förvänta sig mirakler, men man kan förvänta sig att det sker något. Det kan jag själv bekräfta. Så om nu allt är ett förhåll mellan det enkelte individ och god, så betyder ju det att om vi nu ska utveckla oss själv, så ska vi utveckla vår relation till godomen och se god i allt. Så om man ska öva sig i kärlighet, så betyder ju det att man ska pröva och få en harmonisk relation till godomen. Och där har vi det tredje testamentet som gör oss uppmärksam på alla områden där vi kan förbättra vår relation. Så vår yttre omvärlden består inte kun av medmänniskor. Vi har också vårt förhåll till dyren. Alltså det här med att dräpa dyr, det är något som vi må hålla upp med. Eller senare. Vi har ett förhåll till vår fysiska kropp och till vår tanke. Och det här med makro, mikro och mellankosmos, det betyder att det kosmiskt bevisstigt är en tredubbel inbjudelse i Martinus. Så vi har ju indiska vismän, för exempel, som har kommit mycket långt, men så när de dör, så bränner de sin lem. Mm. För det är inte invigat i mikrokosmos. Det är inte förstand på att den levande organismen är fyllt, alltså av myriader av levande väsen. Så vi ska ju komma väck från det. Men, så själv om det är långt komna indiska vismän eller i östen, så har det inte tredubbel kosmisk bevisning. Man kan se det på den måten att kosmiskt bevisstigt är per definition en tredubbel invigelse. Och är det inte en tredubbel invigelse, så är det inte det fullkomna kosmiskt bevisstigt. Så är det på sin höjd en kosmisk glimt. Ja, vi har ju också ansvar för den planet. Och samfundet ska ju utvecklas med den nya världskultur, en kärlighetskultur. Vi har också det sexuella området som Martinus förklarar Maja ingående i sina polanalyser. Alla levande väsen önskar ju sig ett lyckligt liv, så det är inte något förkert med det. Det är ju det som driver hela utvecklingen fram. Men för att man ska kunna få ett lyckligt liv, så må ju min lycka vara i harmoni med alla de andras lycka. Ellers
så är det inte någon som är permanent. Och kärlighet är att frigöra andra levande väsen. Frigöra och också önska att de ska få livet precis den upplevelse och det livet som de önskar. Den största begränsningen det är ju att dräva eller skära människor och djurs fysiska redskap, alltså den limet. Man kan också dräva sina medmänniskors lycka genom antipati och fiendskap. Det har vi snackat om, betydelsen av att tillgiva. Det är den högsta mentala övelsen. Men för att man ska kunna tillgiva så måste man också förstå. Det finns inte någon orättfärdighet i tillvärlden för vi skäber hela i vart ögonblick vår egen livsupplevelse. Och man måste förstå att de som är redskäver för det som jag själv har skapat, de kan ju inte vara annorledes. De befinner sig på sitt utvecklingstrin. Så därför blir det logiskt att tillge dem, förlär dem deras synder, sa Jesus, för de vet inte vad de gör. Det är ju därför man ska förlär dem. Vi kan alltså betrakta vårt liv och vår omgivelse som en dejlig sommaräng. Men där finns det smukaste blomster. Och där finns också tistlar och brännnätlar, allt möjligt. Man behöver inte sticka handen i brännnätlar eller tistlar. Men man kan glädja sig åt alla de skumma blomster. Man ser ju inte, ja, den här ängen, det är inte så mycket mer. För där finns ju tistlar och där finns det som inte är allt. Är alls inte smukt, det är inte önskat. Nej, man gläder ju sig åt det. Det är ju en blandning av allt möjligt. Sådan kan man också se på världen. Det finns dejliga människor och det finns obehagliga människor. Det finns mycket kärlighet och humanitet. Och det finns också människor som är mycket grosomma och våldeliga. Och det finns också i världen, visst vi kigger åt, finns det länder både krig och förtryck, diktator. Och om man fängslar människor får de må inte tänka som de vill. Och så finns det civiliserade länder där man ser att det begynner att bli mer fredligt. Så man kan överse med allt det ofullkomna i tillvärlden och istället rätta blicken där var man kan se det gudomliga och det fullkomna. Och det handlar inte alltid om att man ska vara andra till. Vad säger man på dansk? Bara till lags, alltså det betyder att man ska göra det som de andra önskar. För vi ska ju bli självständiga människor. Vi ska bli fria från vanetänkning och traditionernas slaveri. Vi ska bli självständiga, det är ju mycket viktigt. Men det står ju inte i motsättning till det här att man överser i kärlek. Så om man vill utveckla så ska man alltså pröva och tänka över sina relationer med omvärlden. Och bönen är det redskap som Martinus anbefaller. Man kan be var dag, man kan be var timme, var sekund. Och det är en vit magi. Och det är en inre kraftkille. För att man i alla livets situationer kan behålla sin psykiska livväkt. Och sin mentala välbefinnande. Och så blir ju livet då som personlig korrespondens med god. Alltså man blir bevisst. Nu talar god till oss hela tiden, men vi vet inte. Vi ser det inte som ett tal. Men vi ska ju begynna att snacka tillbaka till god. Det ska bli en dialog. Och så blir ju god någonting bevisst. Det blir inte något här i världen. Så lär man alltså att se livet i ett mycket större perspektiv. Och det kan vi alltså om vi prövar att praktisera moralen som vi får vidare i Martinus det tredje testamentet. Så kan man alltså på empirisk väg få bekräftelse av hans analyser. Man kan ju inte överbevisa andra personer, men det är ju bevis på mig. Men det beviset
Det er ikke som å måle og veie og vise forskningsresultater. Det er en personlig forskning. Så det blir jo personlige beviser, men vi kan altså se mye hurtigere resultater, og vi blir befriet fra uro og dødsangst, og så får vi et fast fundament. Så vi kan få altså en områdig stor hjelp av det tredje testamentet. Og her bare for å vise at fra innvielsens mørke, som denne symbolen heter, så går vi altså, her ser vi hevnen og Ragnarok, og så går vi til Kristusprinsippen, hvor man tilgir, og hvor man strekker ut hånden. Og det er altså Kristi genkomst, det er det som er livets løsen, det er løsningen på alle problem. Det er at man skal ikke løne ondt med ondt, man skal løne ondt med godt. Ja, takk.